Vad händer YouTube? Idag tänkte jag gå igenom frågan som jag tror väldigt många funderar över, men som inte nödvändigtvis är av så stor vikt. Vilka kosttillskott använder jag? Så, jag har gjort en beställning här på Gymgrossisten där jag har beställt lite nya kosttillskott som jag tänkte använda. Och innan jag börjar med den här videon så vill jag bara säga så här att innan du börjar använda kosttillskott så tänk på att maten och träningen är nummer ett. Om du inte sköter kosten, om du inte sköter träningen, så spelar det ingen som helst roll vilket kosttillskott du tar, hur bra det kosttillskottet än är. Det spelar ingen roll, för resultaten kommer inte komma. Men för mig nu så är kosten som den ska vara. Jag äter mycket bra mat, nästan bara bra mat, bra råvaror, och jag vill se lite hur min kropp påverkas av de här kosttillskotten som jag anser vara de bästa om man nu väljer att ta kosttillskott. Så vi gör en liten unboxing. Ta. Oh, håller upp, tappa saxen. Vi ser. Yes, sådär. Då ska vi se. Jag kommer gå igenom det jag har beställt nu och berätta varför jag har beställt de här grejerna. Först så har vi glutamin. Och glutamin har jag tagit förut, men märkte ingen så här jättestor skillnad av det. Men jag tänker att jag vill ge de här grejerna en chans nu igen. För att, och liksom testa att använda det under en lite längre period och se om min kropp påverkas av det och om det gör någon skillnad. Jag vill inte lämna någonting åt slumpen när det kommer till min träning nu, utan jag vill maximera mina resultat. Och därför vill jag se hur bra det kommer funka. Så glutamin första, och det påskyndar återhämtningen och gör så att muskelbyggandet, den processen, går lite snabbare. Men främst för återhämtningen då. Och jag har beställt 4 såna här påsar ska det vara. Och jäklar, den här läckte. Oh shit. Ja, de läcker lite. Men 5 påsar var det. 5 påsar glutamin. Och det är för att det här kommer jag ta, man ska ta det 3-4 gånger om dagen ungefär. Jag kommer ta det kanske 2-3 gånger om dagen. Så det går ganska snabbt. Ja, 4 påsar, eller säga 5 påsar glutamin. Nästa. Då har jag 2 burkar PVO. Det var rabatt på de här varorna, därför har jag beställt 2 av det mesta. PVO är verkligen ingenting jag anser vara så här jättenödvändigt. Men eftersom det var bra pris på det så, här, så tänkte jag att jag testar de här. Och det kan vara bra ibland, framförallt nu när jag deffar. Om jag känner någon gång att jag är på väg till gymmet och jag inte har energin, jag känner att det här kommer nog inte bli så bra. Absolut, då kan det vara bra att ta någon skopa PVO liksom. Om det nu är en bra PVO där man känner av, när man får en liten kick liksom, så kan det vara helt okej. Okay. Japp, nästa. Då har vi bland det vanligaste kosttillskottet, BCAA. Och det är aldrig vila på de här, med cola smak. Jag älskar ju cola, cola brukar alltid vara gott, så. Och de här ska tydligen vara riktigt goda, så jag antar att smaken på den här kommer vara nice. BCA gör så att du inte hamnar i ett katabol-tillstånd, vilket innebär att du inte bryter ner muskler, kan man säga. Så om du till exempel deffar nu så är du i ett katabol-tillstånd, så genom att inta BCA så ser du till att du minimerar muskelförlusten. Och även här, det påskyndar återhämtningen också. Så det är kan vara ett bra kosttillskott om man är ute efter att bevara eller öka i muskelmassa. Ja, där det var inget mer. Jag köpte en shaker också, för de luktar alltid så sjukt illa. Det var egentligen det jag beställde, glutamin, PVO och BCA. Men jag tänkte visa de andra kosttillskotten jag använder också. Då har vi proteinpulver, alltid bra att ha, för min del i alla fall. Ett snabbt sätt efter träningen och få i mig protein. Kan man bra ha i gröten också, det är både gott och det finns en del protein i gröt, men ofta så vill jag ha lite högre än så. Och då funkar proteinpulver bra, har jag det. Så det är någonting jag alltid har, proteinpulver. Nästa kosttillskott som jag alltid använder också är kreatin. Det finns jättemycket studier på kreatin, så det är ett bra tillskott. Du ökar i styrka lite grann, så du kan göra, ofta så kan man göra några fler reps. Påskyndar återhämtningen också.
Och det, de fyller musklerna med vätska, så att ofta när du bulkar så kan du se lite större ut nästan, för att du blir liksom vätskefylld. Men jättebra tillskott. När jag inte tar kreatin så kan jag märka lite grann hur min styrka sjunker. Så det är någonting jag alltid brukar ta. Och sista, något jag köpte häromdagen faktiskt. Eller min tjej köpte det, jag bad henne köpa åt mig. För hon hade vägarna förbi gymgrossisten. Och det är ZMA, ZMA. Och det är ett tillskott med magnesium, zink och vitamin B6. Och det här, mina muskler brukar krampa ganska mycket. Och det är när man tränar mycket så förlorar man ganska ofta magnesium. Och magnesium gör så att musklerna inte krampar så mycket, vilket mina brukar göra. Så det är bra. Zink ökar, eller det ökar inte, men det ser till att din naturliga testosteronhalt är där den ska vara. Så har man låg testosteron så kan det vara bra att ta ZMA. Och det här kosttillskottet ska också göra att man sover bättre. Nu brukar inte jag ha sömnproblem direkt, men det ser till ändå att man får en god nattsömn. Och som ni vet, sömn gör så att återhämtningen blir bättre och det ger resultat. Yes, så det är kosttillskotten jag använder. Som jag sa tidigare, se till att maten och träningen är där du ska först innan du börjar med kosttillskott. Kosttillskotten kanske kan hjälpa dig lite grann om maten och träningen är på plats. Men det var allt för den här gången. Se till att käka mycket, träna hårt och ha det bra!